Välkomna tillbaka. Vilket sällskap jag har fått nu från två norskor. Vår egen Tornebäckestad och sen som morgens lördagsgäst och musikgäst Sissel Kyrkjebø. Välkommen. Tack ska du ha, Jesper. Till Sverige. Ja. Och du är van att vara här. Ja. Ja. Men vi har lite norsk fägring på programmet idag. Mm-hmm. Sen ska vi ha ett långt reportage av, om Jonesbo också som jag hälsat på i Oslo. Så det är väl bra med lite norsk fägring. Vet ni att Elvis föddes idag, 1935, den 8 januari. Nej, det visste jag inte. Nej, det visste definitivt inte. Jag tänkte kanske det var någon annan. Sissel, du är ju rätt gammal i gamet också. Mm. 25 år firar du som artist i år. Ja. Hur känns det? Ja, det känns lite märkligt, lite konstigt. Ja. För man känner att det har skett otroligt mycket på dessa 25 år. Men fortfarande så har jag en känsla av att det är mycket som ligger föran. Mm. Så man är liksom mitt. Mitt i det hela processen på ett sätt, men det har varit några fantastiska år. Ja. Verkligen. Men det är ingen sån här åldersångest du börjar få över att du har varit länge och sjungit 25 år och man börjar tänka oj vad lång tid och så, utan du bara tycker det är kul eller? Jag syns det är fantastiskt. Ja. Det är det. Jag syns det är akkurat som att bli äldre. När man är äldre så var alla har sin fantastisk skönhet och sin fantastiska egenskaper, och det att ha 25 år i den branschen för första, så är det ju en, alltså det är ett privilegium att få lov till framdeles att fortsätta vara på topp och få låta hålla på det man har lust att göra. Mm. Tone, Sissel är ju en av våra största artister i Skandinavien, men kan vi svenskar riktigt förstå hur stor hon är i Norge? Nej, jag vet faktiskt inte om ni riktigt kan förstå hur stor hon är och hur stor hon har varit i oändligt många år. Ja. Alltså, hon är ju vår sångfågel och har ju alltså en röst som är bara helt underbar. Ja, visst. Alla vet ju om Sissel är. Ja. Och man liksom bara önskar att man kan få vara där på en konsert och höra på henne, för det är så gripande och man blir så rörd, för det är sån en fantastisk röst. Vilken tur vi har idag, du och jag då, som så första paket. Ja. Du Tone, när vi ändå pratar med dig, det här med vädret, det har ju varit lite tö nu, lite plusgrader nästan, eller kring noll i alla fall, och det kommer fortsätta det här, det kommer bli halt. Mm. Det, framförallt kan det vara ganska besvärligt i Götaland och Svealand idag. Vi har ju nedbörd som drar in både snöfall, regn, underkylt. Regnet kan falla på då, kalla vägbanor och frysa på. Det gör att som sagt Götaland, Svealand var lite extra försiktiga, och så kan det komma också en del snö, och det gäller framförallt västra delar av Svealand, och då kan det komma upp emot en decimeter fram till ikväll, och det kan ju också medföra att det blir lite problem. Mm. Man får ta det lugnt på vägarna helt enkelt. Ta det lugnt. Ja. Lyssna på Tone när det är väderprognoser också. Sissel, en fråga till dig också. Du är ju från Norge som vi sa. Du bor i Köpenhamn. Mm. Vad har du för relation till Sverige då? Jag har alltid följt mig hemma här när jag har kommit över hit. Jag har ju arbetat här faktiskt i 25 år nu. Mm. Och jag har rest så mycket på turnéer här, både om sommaren och vintern. Och det är ett fantastiskt land att komma till. Mm. Och den svenska publiken som jag möter, du kan bara känna att du är verkligen välkommen och att folk tar emot en. Och det känns så bra, och då har man ju också lust att komma igen. Mm. Skiljer det sig någonting när du ger en konsert för svenskar eller mot norrmän eller danskar? Mm. Alltså, hur är vi olika så vad det gäller respons och vad vi vill höra på för låtar och så där? Nej, egentligen inte. Det är faktiskt väldigt, väldigt likt, egentligen. Det vill jag säga. Så nu är jag så heldig att jag kan resa runt i de tre olika skandinaviska. Så även om man i utgångspunktet syns att vi är lite olika eller lite forskjellige på ett eller annet sätt. Så når det kommer til musikken, så føler jeg i hvert fall at der er folk veldig enige. Mm. Ja, du er omtykt her, og Tone er også ekstremt omtykt av våre tittere. Så at det kjennes kul at ni er her, båda två. Og du er jo med oss, og du skal sjunge, og så skal vi ta et langt, langt snakk sen, du og jeg. Så at, varmt velkomna, og nu sparker vi i gang. Har ni forresten behov av å ladde batteriene nu efter jul- og nyårshelgene? Tycker ni är laddade? Ja. Ja, ni ser ju extremt laddade ut. Men ni förstår vad jag menar efter alla helger och det är fortfarande vintermörker och sådär. Alltså, ja. Känner ni behov av att få lite tips och råd, så står Thomas där borta. Det har ju kanske, man kan ju alltid plocka upp lite. Absolut, ja. Man kan ta till sig någonting. Ja. Då tycker jag att då går jag bort till honom helt enkelt. Så får vi se vad han säger. Ja. Vi ses om en stund. Vi ses.